Hej Bullen. Jag är en kille på 21 vårar. För 4 år sedan ändrades mitt liv. Jag kom i kontakt med sporten MMA. Jag älskar MMA. Det är något jag brinner för. Något jag vill göra resten av mitt liv. Det här är Carlos Prada. Han är min träningspartner. Carlos är snäll. Det här är Hayes från Budo Fitness. Han har ingenting med brevfilmen att göra. Omar, han är en jätteduktig coach. Kanske kan han hjälpa mig. Jag vill berätta om det här för mina föräldrar, men jag vågar inte. Vad ska jag göra? Bullen, hjälp mig. Martin, who won last time? I challenge you in front of everybody. Who won? You speak shit. You speak shit, man. I won. You speak shit. You cannot win me here. You can not win anyone here. You speak shit. But I won. Who won? I won. You never won this. And you know. You never won this. I made 26, you made 25. Carlo. Are you sure? I can do that now. I don't want one. Can we do it? Can we do it? Are you sure? I want less. No. Let me do 30. Now. Silva, nu kan du hänga på honom och göra likadant. Martin.18. But I won't last half a minute. No. But you have. No. But you have in the end. You should take time to come. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Silvan, vart är vi på väg? Till utländska mur... Hur ser man det? Munich Livs. Delikatesser. Delikatesser. Masta har tjatat på mig. Varje gång jag har varit i Stockholm så har Masta ringt och frågat om jag vill äta frukost med honom. Och hans frukost är grisfötter, hästballe och lammhuvud. Och får det till sticklar. Finns det sådana här butiker i Göteborg också eller? Ja det tror jag. Ja såklart. Vad heter de? Orient House heter den. Och de säljer åsnekött där, som de säger att det är entrecôte. Tänk dig, lyssna lyssna. Bästa businessen, bästa affären. En entrecôte, en billig entrecôte på Ica liksom. Det kostar, är det rejält, det kostar 129 kronor kilot. Ja, det... Vet du vad det kostar där? Det kostar 69 kronor kilot. Jag menar, jag köpte varje gång där, det smakade inte som entrecôte. Till slut jag började fundera, fan det måste vara åsnekött. Bra business. Verkligen. Så, nu är vi inne på Munich Livs och vi ska ta titt på det vi ska köpa. Jag visste inte att det skulle se ut så här ungefär. Jag trodde det skulle vara hårda typ. Och, står det Silvans testiklar på den? Så här står det inte mina punkkulor, det är fan glad för. Vänta, var är Silvans punkkulor? Där, de är lite bruna, mörkare. Jag vet inte om de är nära, alltså, de är lite mindre än de fan. Fy fan, alltså Master, det här kommer jag fan inte äta. Du måste. Det här är fårskalle och... Lammskalle står det på. Ja, lammskalle, ja. Lammskalle, fårskalle. Skitsamma, i alla fall. Är det de från Tele2-reklamen eller? Exakt, exakt. Exakt. Han jiddrar lite, han fick en smäll och... Han råkar illa ut. Han råkar illa ut och han såg fan god ut alltså. Och det här ser fan äckligt ut, men jag har hört att det här är otroligt gott. Mycket protein också. Så här mycket protein. Och ser du som är inbiten får till stickelätare. Det är faktiskt, jag har ätit det förut men det är gott. Efter maten ska man äta något sött.
Det är bra för matsmältningen sen. Jag har inte sagt det, han sa det, så jag ska testa det. Du ska testa? Ja. Det är ingenting du brukar göra? Faktiskt inte. Typ i förrgår, vad gjorde du då? Ser du? I förrgår, vad gjorde du då? Vad gjorde du då? Jag köpte typ 7 bullar. 7 stycken? Ja, på Ica. Ja, just det, de var goda. det var innan läggdags. Ja. Vi sätter och testar. Det är bra på kvällen också. Tror du den här är god? Kvällsfika. Ja. Ja. Så avsmakningsmeny med bullar. Silvan, snor du bullar? Man brukar betala för sig. Ja, du är gangster. Sen ska vi sparras mot Nisse. Och jag tror det kommer bli jävligt hårt faktiskt. Jag vet inte varför, på något sätt när han kör blir det alltid fullt ut. Och det kommer bli slagsmål, det blir kul. Har vi köpt ett spel också? Just det. Vi får visa den. Hamid kommer bli glad. Han älskar det spelet. Jag har min vinnarteam. Jag tar Wolverine. För han är... För jag gillar honom. He's the man. Tornado Claw. Och sen så tar jag... Vad är min ninja-gubbe? För att jag tycker tjejer kan också slåss, så hon får vara med, hon är snabb, ser bra ut. Ja. Så hon ska kunna föröka sig också. Nej, men hon är cool. Ta lite lugnt nu, kolla här. Alla. Kolla direkt. Kolla nu, du fuckar upp han. Oj. Oj, här fick jag en lite. Det spelar ingen roll. Tror jag nu så kommer jag slå på riktigt. Det är bäst för honom att han förlorar. Jag vill att han ska kontro ska ligga så här. Så får jag spela. Han bytte gubben igen. Ja, double impact. Kör trekant med din Chun-Li där. Två, Hulken och Wolverine kör trekant. Alltså, kolla, vänta. Åh! Så kommer Pippen och hjälper till. Här, han bara, vadå vilken gay team? Här ska jag visa dig gay team. Jag ska töja ut dig. Kolla, oj. Fuck alltså, jag vet inte om man byter gubbe, är det? Det är mina Pimpen som kommer in och hjälper till. Kolla. Och så en till upp i näs. Oh. Så vem var gay sa du? Kolla. Fan. Oj. Utklassning, va? Ja! Alltså, han byter gubbe hela tiden, han fuskar på något sätt. Plus att du är så smart att ha två tjejer med. Ja, skitsamma, jag kommer slå på ägget snart. Ah, shit.